Hejo YouTube! Välkommen tillbaka till en ny video på min kanal. Det är dags för ett födelsedagsliv där vi spelar med två stycken tvillingar. Med en tvillingbrorsor som fyller 10 år. Och vi drar några feta plays, vi drar en fet vinst och det är gött snack så tittar färdigt på hela videon. Tumma upp den här videon, klicka på prenumerera, klicka på ringklockan om ni inte redan gör det. Glöm inte att kommentera efter videon vad ni tyckte. Vill ni spela med mig när ni förlorar så finns det en länk i beskrivningen där ni kan be era föräldrar skicka in en intresseanmälan. Så kan vi spela. Projektet har varit igång nu i ungefär 5 veckor och jag har spelat med över 90 personer som fyller år och det har varit jättekul. Prenumerera på min Snapchat som kommer upp här. Så kör vi rakt in i videon nu. Halloj! Tjena! Läget grabbar? Bra. Är ni taggade? Ja. Ja, grattis på födelsedagen boys. Fyller ni 10? Tack. Yes. Ja, det är bra. Ja, det är bra, det är bra. Ni borde ju vara dream team och så om ni är tvillingar. Ni kanske kan läsa varandras tankar. Ja, så är det grabbar. Ja, en gång gjorde vi det faktiskt. Gjorde ni det faktiskt en gång? Hälsa grabbarna. Streamen säger grattis grabbar och hälsar, all right? Tack så mycket, streamen. Tja, Abdil, Hägget. Roligt att ha en bror att spela med. Ja, det är kul. Man har ju alltid någon att spela med så man behöver inte spela själv. Det är ju tråkigt. Jag kommer landa där. Ja, det är ju en del som landar. Mhm. Landa nära varandra, grabbar. Okej? Okay? Mm. Jag landar här. Adam. Åh, det är Kevin i ditt hus. Det är ju alla hus. Skjuta! De är i källaren. Får ni dem? Lockad. Snyggt där! Nice boys. Ge mig något vettigt nu då, jag pump. Hur långt kör du det? De är under mig? Nej, jag kommer. Skjuter på den där. Nice. Vänta. Han dör där. Adam, kom här. Vi kommer, Adam. Det är folk här, Kevin. Ja, jag kommer, boys. En knocka. Hinner vi plocka Adam, eller? Ja. Snubben, skulle jag säga. Adam, från och med nu, då kallar vi dig för snubben, okej? Okej. Snubben Adam. Oh. Snubbkillen. Han sitter inne i bussen också, tror jag. Alla är döda. Nice, Daniel. Snyggt. All right, boys. Vi borde pusha mer. Light ammo. Jag har inga. Jag har... Det är födelsedagslidet. Ja, vi spelar med Adam och Emilio som fyller 10. Sitter ni bredvid varandra, grabbar? Nej, vi sitter i olika rum, faktiskt. Johnny, har du light? Nästa. Vi måste pusha grabbar. Det är någon här. Det är en till. Chadlirblad. Två stycken här, Kevin. Mm. Jag... Det är någon på. Han knockad. Nej. Nästa, Kevin. Tack så mycket. Det är en till här. Han träffar 40. Så där. Nej. Och vi har många kills nu alltså. Jag har en. Jag har 12, vi har 12. Jag har inga skott! Jag går och hjälper Kevin och Emilio. Men wow, skojar du eller? Nej, jag tror nu. Och jag har då? Nej. Han dör nu. Nice. Jag har också 6. Ej, kan de klippa ut den där fighten? Den var skitsnygg. De är tvillingar, de fyller 10 bara står i tvillingar. Vem är äldst, grabbar? Jag. Vem är jag? Ni får säga namnet. Adam. Adam är äldst, så du är alltid storebror, okej? Okay. Adam är alltid storebror nu. Har någon lite... sniper. Jag har sniper. Men hur många minuter skiljer er emellan? Han är där borta, han är långt, ni hinner resa med. Ni kan resa. Vad var de, Dio och Bonnie? Har du rocket skott, Kevin? Ja, en här. En ligger.
Vad var han? Did you one lead? Här eller? Marker är där borta. Ja, där är de. Nu kommer de. Där ligger bandage. Crackad. Där ligger bandage där. Kevin, backa om du kan. Varför ska jag backa först och främst? Han dör. Ja, du hade väl. Nej, Kevin. He dead, man. Ja, jag fick bra vapen också. Jag har två bandage. Jag behöver hjälp på. Så hjälp. Ja. Ja, jag är också avskadad. Vi måste springa. Jag och min lillebror förlås samma dag. Jag är 13 och han är 11. Ey, vad coolt att ni förlås samma dag. Finns det någon heal eller? För vi måste börja springa nu. Och kommer det någon nu grabbar, då är vi körda. Vi har 15 kills i landningen. Vi tog 15 pers i Pleasant Park alltså. Vi håller på 20 bomben. Den är sjukt då. 30 pers kvar. Hur många kills har ni alltså? Jag har 7. Den är då sjuk chatten. Hur många minuter skillnad var det på er grabbar? Ungefär en halvtimme. En halvtimme? Ja, okej, all right. En halvtimme chatten. Jag landar blåa huset. Jag landar i röda. Nej, det gör jag inte alls. Okej, grabbar. Skojar jag bara. Jag har ingen vapen. Knockad. Han har ett HP uppe! Nej. Skulle han slått mig hade jag dött. Ja, jag var här annars. Jag har tagit två boys. En kille på mig, eller han skjuter från någonstans. Ja, jag tror han skjuter. Han kom in, Nika. Ja, en kille här. Ja, jag behöver hjälp. Jag har bara shotgun boys. Jag är död, han revar. Ja, jag är död. Okej. Åh, han är låg. Vi ser vad jag kan göra för healen. Jag dödade en kille. Nej. Knockar den? Miljokan, du försöker gå in och pusha dem. Där. Där. Jag försöker, jag har inte så mycket HP. Det är två stycken, en är så låg. Vi pushar dem. Han har pickaxa mig alltså. Sätt på. De är där nere. Du kan ta mig så. Tack för det. Nice. Oh, den där. Det är min shotgun. Det är folk här. Ska vi ta en båt? Det är snabbaste väg. Ja. Jag ska bara loota. Han knockar DPR. Det är två till. Det är flera stycken, grabbar. Det kliar som i näsa. Där är de. Knockad. Nice, det är en till. Ni tar han. Han är låg. Press. Underligt kör. De är döda boys. Han har också den där gamla. Den inne i stormen. Nice. Ja, jag måste göra mitt hopp. Är det en kvar eller? Jag vet inte, det är folk till höger nu. Där är de. Jag går in till zon. Vi har ju... Kan du paja trädet? Ja, bra. Men... Oh my god! Han är svinskadad. Han är lockrad. Okej, kom igen nu grabbar! Ni kan mejla nu till honom. Hur många kills har alla? Hur många jag har 7. Han är träffat 50 cracked. In i zone ska jag. Knock död. Nice. Jag lägger med till John Lee. Nu måste vi dra grabbar. Oj, han är död borta. Jag har ju inte mycket skott tycker jag säga. Jag har 700 skott till AR grabbar. Ser ni det där? Jag har 24.
Jag lägger 300 här så får ni dela. Ja. Ja, jag kommer med AFK. När vet jag inte, Theo. När vet jag inte. Simma, simma, simma. Vi har 17 kills. Hur står vår uppdateringen? Det har inte varit någon uppdatering, tror jag inte, Sante. Det står 17 för mig. 18 för mig. 17 för mig, va? Mm. Hur mycket kills har ni då? 7. 17 för mig, va? En. Jag har 5. Eller 4 menar jag. Mm, 11. Vi har 17 eller 18, boys. Okej, okay. Fokus nu då. Första gamet, andra gamet, tredje gamet. Nu måste vi vinna. Jag går för droppet för jag har ingen bra loot. Mm, du är helt själv där borta. Fjärilar vid dig. Min loot är fisk. Fjärilar, han kommer döda han. Nu ska jag. Va? Kan de inte göra, grabbar. Survival medal, 10 spelare kvar. Okej. Okay. Kanske till höger om det. Kom igen, boys. Oj, lila boll. Okej. Okay. Det är 5 pers kvar, boys. Ganska många är... Ja, jag vet vad de är. De är här nere. Hej, Hildis. De är bakom... Eller va? Krigarna är ju... De är inne i stormen. Ja, han skjuter på dem. Ja, 2 dog i stormen. Alla dör i stormen. Ja, vi kommer vinna detta, alltså. Det är klart vi vinner. Ja, jag fick en kille! Det är V versus N, eller? Nej, V versus O. Han dog, men alltså Jonny, det är så jävla killstil, det är helt sjukt! Jag var sjukt. Rakt i ryggen på honom. Det är helt sjukt! Vi kommer sjukt. Vinna detta nu. Det är klart ja. Vi vinner det här. Det är bara en snubbe kvar. Ska vi göra något med grapple gun med han, eller? Ja, jag har det. Vad är din mail? När fyller du då, Theo? Det är en sippla här. Ska vi pickaxan? Kan vi också, ja, ifall du... Jag bara är han. Nej, du. Ett medkit är väl då. Oj. Kevin. Kevin, sluta. Jag vill inte. Jag ser honom. Vart? Var är han? Vi vill skada honom först. Hallå, ta honom inte. Jag vill försöka snipa honom. Inte honom för då han träffar 50. Jag vill försöka snipa honom. Jag vill snipa på tipline. Försök du det så ska jag försöka. Oh, nice där. Jag fick en headshot. Men jag skulle ju ta honom. Vi kör ett till game, grabbar. Emilio.